Välkommen tillbaka. Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. När kom du tillbaka till stan? För bara 2 veckor sedan faktiskt. Var har du varit hela tiden? Jag bodde i Uppsala i nästan 4 år. Vad gjorde du där? Jag pluggade och jobbade deltid. Vad pluggade du? Jag läste till civilingenjör. Grattis! Är du färdig nu? Ja, jag tog examen i juni. Har du hittat något jobb än? Ja, jag börjar på ett företag nästa månad. Vad heter företaget? Det heter Tech Nordic. De jobbar med IT-lösningar. Bor du själv nu? Nej, jag bor med min fästmö. Oj, är du förlovad? Ja, vi förlovade oss i somras. Ska ni gifta er snart? Vi planerar ett bröllop till nästa år. Hej! Men oj, är det du? Det var länge sedan. Ja, vad kul att se dig igen. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Och du då? Jag mår också bra. Livet rullar på. Hur länge har det gått sedan vi sågs? Jag tror det är över 5 år nu. Vad har du gjort i den tiden? Ja, jag har jobbat mycket och flyttat till en ny stad. Oj, vilken stad då? Jag bor nu i Göteborg. Jag älskar det där. Jobbar du fortfarande inom samma bransch? Nej, jag bytte jobb. Nu jobbar jag som lärare. Vad undervisar du i? Jag undervisar i svenska för invandrare, SFI. Wow, det låter givande. Trivs du? Ja, jättemycket. Det är utmanande men roligt. Har du familj nu? Ja, jag är gift och har 2 barn. Vad heter dina barn? De heter Elias och Nora. Vad gör du på fritiden? Jag gillar att läsa, laga mat och gå promenader. Hej älskling, hur mår du idag? Hej! Jag mår bra. Men jag saknar dig. Du då? Jag saknar dig också. Hur har dagen varit? Ganska lugn. Jag jobbade och sen handlade jag lite. Hur mår barnen? De mår bra. De frågade efter dig i morse. Vad gjorde ni igår kväll? Vi tittade på en film tillsammans och åt popcorn. Sover du bra utan mig? Inte riktigt. Sängen känns tom utan dig. Har du fått vila lite idag? Bara lite. Det var mycket att göra hemma. Har bilen fungerat bra? Ja, inga problem alls. Jag tankade i morse. Hur är vädret där hemma? Det regnade lite, men nu är det soligt. Har du pratat med mina föräldrar? Ja, jag ringde din mamma igår. Hon hälsar till dig. Behöver du något från mig? Bara att du kommer hem snart. Det är allt jag vill. Jag kommer om 2 dagar, lovar jag. Jag räknar timmarna. Älskar dig. Hej igen. Har du haft en bra dag hittills? Ja, ganska bra. Jag har gjort mycket idag. Vad gjorde du på förmiddagen? Jag städade huset och tvättade kläder. Gick du ut någonstans? Ja, jag var ute och promenerade en stund. Har barnen gjort sina läxor? Ja, de gjorde dem direkt efter skolan. Fick du något paket idag? Ja, jag fick boken jag beställde förra veckan. Har du pratat med din syster? Ja, vi pratade i telefon i en halvtimme. Hur gick det hos läkaren i måndags? Det gick bra. Inga problem alls. Har du ätit något gott idag? Ja, jag lagade pasta med tomatsås. Har du vattnat blommorna? Ja, jag gjorde det i morse. Har du hunnit vila lite på eftermiddagen? Ja, jag drack kaffe och läste i soffan en stund. Känner du dig stressad? Lite, men det känns bättre när jag hör din röst. Hej min son, hur mår du där borta? Hej mamma. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Har du ätit något idag? Ja, jag åt frukost på hotellet. Sover du ordentligt? Ja, sängen är bekväm och jag sover gott. Hur var resan? Lång men smidig. Inga problem alls. Vad gör du om dagarna? Jag går på möten och utforskar staden lite. Hur är vädret där? Det är varmt och soligt.
ungefär 28 grader. Har du träffat några nya människor? Ja, några kollegor. De är trevliga. Behöver du något hemifrån? Nej, jag har allt jag behöver. Tack, mamma. Saknar du oss? Ja, såklart. Jag tänker på er varje dag. När kommer du hem igen? Om en vecka, om allt går som planerat. Kan vi ha middag tillsammans då? Självklart. Jag längtar efter din mat. Elias, har du kommit fram till hotellet nu? Ja, jag kom dit igår kväll. Allt gick bra. Är hotellet fint? Ja, det är rent och lugnt. Jag gillar det. Har du hunnit vila lite? Ja, jag sov några timmar efter flyget. Vad åt du till middag igår? Jag provade en lokal rätt med kyckling och ris. Hur känns det att vara där ensam? Lite konstigt i början, men nu känns det okej. Är människorna vänliga där? Ja, de flesta är hjälpsamma och artiga. Har du tagit några bilder? Ja, massor. Jag ska skicka några till dig. Hinner du vila mellan mötena? Lite grann, men schemat är ganska fullt. Har du internet på rummet? Ja, wifi fungerar bra hela tiden. Saknar du din säng hemma? Ja, inget slår min egen säng. Vill du att jag lagar något speciellt när du kommer? Ja, din köttgryta. Jag har saknat den. Vad är det som känns fel? Jag har haft huvudvärk i 3 dagar. Har du feber? Ja, lite. Runt 38 grader. Har du hosta eller halsont? Jag har lite ont i halsen. När började symptomen? I söndagskväll. Har du tagit några mediciner? Ja, jag tog värktabletter igår. Har det hjälpt något? Bara lite. Men huvudvärken är kvar. Har du ätit och druckit ordentligt? Jag har druckit mycket vatten, men ätit mindre än vanligt. Har du några allergier? Nej, inga allergier. Röker du eller dricker du alkohol? Nej, inget av det. Vill du att vi tar några tester? Ja, det känns bra. Jag vill veta vad det är. Hej, jag har känt mig trött den senaste tiden. Hur länge har du känt dig så här? Ungefär 2 veckor. Har du haft feber under den tiden? Nej, ingen feber. Hur är din aptit? Jag har inte ätit så mycket som vanligt. Dricker du tillräckligt med vatten? Kanske inte, jag glömmer ofta. Har du haft några problem med sömnen? Ja, jag vaknar ofta på natten. Har du känt dig stressad på sistone? Ja, jobbet har varit väldigt stressigt. Har du märkt några förändringar i din vikt? Ja, jag har gått ner lite i vikt. Har du några allergier? Nej, inga kända allergier. Motionerar du regelbundet? Nej, nästan aldrig. Röker du eller dricker alkohol? Jag dricker ibland vin, men röker inte. Har du haft några sjukdomar i familjen? Ja, min mamma har diabetes. Vill du att vi tar några blodprov? Ja, det vore bra. Då börjar vi med det direkt.